Det här, jag har en sån här anläggning hemma som jag ska visa bilder på. Den är 2 meter och den går upp till takhöjd. Alltså en hel vägg. Det är inga djur i den. Och det är klart att man kan ha om man vill. Det här är mycket, mycket enkel teknik. Va? Den känner alla till. Ett breddavlopp. En behållare här nere. Och breddavloppet kan man göra så att du kan flytta det. Du kan ha lite vatten. Du kan öka vattnet. Det beror på. Det finns såna här gummistosar som man sätter på. Och du kan öka och sänka det. Ljus längst upp. Men också ljus längs sidorna. Annars så strävar alla växterna dit upp till mitten och ingenting och mörkt där nere. Och har man då liv i vattnet till exempel så funkar inte det speciellt bra. Men idén är att hela landskapet börjar på botten. Det här är en översvämmad Amazonasinledning. Och trästammarna går upp här och avslutas här upp. En helt annan, så att säga, intryck än om man bara har ett akvarium. Det är nog därför jag har tröttnat lite på akvarieinredningar. Här håller jag på och bygger det här ingränget som jag pratar om. Den här 2 meters biten som jag ska visa hur jag bygger. Och så börjar med en fanerskiva, inte spånskiva. Och jag lägger på epoxy, 2-komponents epoxy, så kallade akvarielack. Det funkar mycket, mycket bra. Säljs i Stockholm av en enda försäljare ute i Länna. Kommer du ihåg, var det någon som har varit där och handlat? Ja. Mycket, mycket bra. Syns är perfekt faktiskt, så du får en vattentät, perfekt inredning. 2 lager sånt här är utmärkt, och du kan också lägga det på olika formationer på frigolit och lägga på sand sedan. Här har jag börjat med en sån här tropisk trädrot, en stam som ska växa upp. Den är en dryg meter hög, men den står inomhus. Och det går relativt bra att, som ni ser, bygga upp 10 cm block på det här sättet och skära och skrapa fram. I det här fallet har jag först skurit fram den och sedan använt stålborste för att få fram det här släta bergspartiet. En rot som håller på, som inte ska gå 2-3 meter. Den ska bara gå så här långt. Den avslutar man ju inte med ett sånt här tvärsnitt, utan du gör en avslutning på det här sättet. Det här är bark, det här är biten som kommer fram. Och den är gjord av det här hårda frigoliten. Använd modellklivar och det kommer att se ganska snyggt ut faktiskt. Här har jag lagt på det första lagret och lagt igen alla sprickor, alla märken av verktyg, så att jag får den här släta ytan i det här fallet. Här är en avgjutning, den här delen är en avgjutning av en ek. En ekgren som är så här stor. Och den är gjord också av det här materialet. Och självklart, det här är en del. Och de 2 kommer att, så att säga, bli en död bit ifrån den här stora trästammen. Här håller jag på och få fram mer och mer detaljer. Vissa saker är avgjutningar. Det här är en liten del av verkstaden hemma. Det är så trångt så man kan knappt fälla ut på gården och fälla ut tumstocken. Tyvärr har jag inte mycket plats, men ja, det går även det. Det här är en layout på de här stora bitarna, bergbitarna. 2 stycken trästammar har jag stående i den här grejen som jag har hemma. Och jag bygger även då hela konstruktionen där inne. Här håller jag på att testa vattenfall och diverse saker. Här växer den fram mer och mer. Det här är bit nummer 2. Alltså den första var ju ett trästam. Det här är trästam nummer 2.
Den biten som ni ser där, det är alltså en avgjutning av en död tallstock som jag hittat ute i skogen. Och så där så den börjar se ut när den är relativt färdig. Bitarna som ligger här är avtryck av bark ifrån en asp. Aspar är mycket effektiva att gjuta av. För de har inte, till skillnad från tall och så vidare, så har formen släpper väldigt lätt ifrån aspbark. Och den ser också väldigt bra ut med tiden. Här lägger jag på den här barken utanpå trädstammen. Det här är ett träd. Det är ingen som helst tvekan. Och samma sak med den här barken. Den patineras. Jag lägger patina i den. Det finns två sätt att patinera, att få den här djupeffekten. Och det ena är att man lägger patina i formen. Och det ska jag visa hur man gör. Och det andra är att man lägger patina i efterhand. Man lägger på och drar av. Det här är en akvarieinredning. Och man kan mycket väl ha det här till ett terrarium. Det skulle vara ännu bättre. Bara några pölar i botten på den här miljön. Och så att säga, då hade det varit en andra växter i den. Men den här trädstammen, den här stubben som står där, det är alltså frigolit. Och när ni lägger på frigolit, så se till att ni får den här typiska invallningarna som är på tropiska träd. Det är väldigt sällan att ett träd i tropikerna har en tjock bark. Utan den är tunn som elefanthud. Och vid varje gång trädet viker sig så här, så får man den här typiska invallningarna. Vi ska titta på hur det ser ut. Ja, den där ska vi se på först. Den är lite kul. Den är gjord till en... tusan i Täby eller något sånt där. De samlade mycket på orkidéer och växter och gjorde en växtvägg i en hörna. Och i det här fallet så är det alltså en avgjutning i mitten där det rann ner vatten, och på båda sidorna är det filtermatta som är skulpterad fram. Och då i det fallet så lägger jag på latex, alltså gummi. Jag ska visa det här. Då blir den fortfarande mjuk. Och du kan fortfarande ta en kniv och sprätta upp ett hål och plantera en växt. Sen bevattnas det uppifrån. Allting är fuktigt och då går allting på en timer. Och då har du alltså nytta av de här 100 kanske liter med vatten under. Det kan aldrig bli mer än fullt. Det kan aldrig bli mer än så mycket som du har sagt att det ska vara. Vill du ha 3 centimeters vattendjup? Okej, då är det hela tiden. Det som dunstar, det är ganska mycket. Det dunstar ungefär 4 liter per dygn i den här. Därför att jag inte har den inglasad. Hade jag haft det så hade jag kontrollerat det på ett annat sätt. Men se till så att du har en ordentlig vattenreserv. Det som dunstar, det försvinner ju där nere, eller hur? Du har alltid dina 3 centimeter här uppe. Enkelt och smart. När man lägger upp och binder fast det här så har jag satt fast det med svart akvariesilikon. Jag limmar fast det, sätter en spik i så att det sitter fast i nästa dag. Och sen börjar jag att så att säga krafsa och nypa fram så att jag får någorlunda vettiga, snygga former. Och självklart, här uppe så går det att plantera, här går det att plantera, den är sprickan hela vägen. Där växer det nu växter. Det här ser ut innan jag har lagt på den här latexmassan. Och så där ser det ut när det är färdigt. Fördelen då, det är att den här, så att säga, hela den här fungerar som en levande miljö helt enkelt. Och växterna söker ju sig alltid till den mest optimala fuktmiljön. Och rötterna kan ju leta sig fram i den här filtermattan precis vart som helst. Ytan är också snygg. Om jag skulle ha den har jag inte mycket mossa på den här. Men det kan ju få tropisk mossa att växa på den här. Otroligt snyggt. Det är ju frågan om ljus.
Det här är en detalj av den här växtväggen som jag har hemma. Bakgrunden är här. Som ni ser, det är en avgjutning. Och där inne är det vatten. Och det här är alltså konstgjorda lianer. Va? Det är ju ganska enkelt att göra. Det kan vi titta på också. Svampar ska jag visa hur ni gör. Jag har med mig några här. De är konstgjorda. Det är inte alls svårt. Man sätter dem i en grupp. Sätt 7-8 stycken tätt ihop. Inte en här och en där. Va? När Svensson åker köper 10 krokusar ska sätta, så säger han, ja tusan, det måste ju jag ju stor gräsmatta, jag sätter en där och en där. Aldrig. Sätt växterna i en grupp. De är betydligt mer framträdande och det är en helt annan, mycket vackrare. Och självklart så går det att arrangera det här. Borra ett hål, sätt vatten med smältlim. Och där börjar vi närma oss slutet på den här första delen. Där har ni avslutningen så att säga med den här konstgjorda roten som är avhuggen. Och här kommer rekvisitan. Det här är botten på en grusad miljö. Där är den, så här ser det ut hemma. Den där är från skogen. Jag skruvat fast den. Här växer det lite grönska. Där växer det lite grönska. Ja. Orkidéer. Jag brukar plocka hem botaniska orkidéer från Thailand. Inte de här paleonopsis som ni ser i affären. Och där är trädet som ni såg förut. Eller hur? Där är hela biten. Vatten till vänster i den här delen under och all el åt den andra hållet. Där ligger pumparna så att säga, där ligger timers som styr allting. Och ljusrampen längst upp i taket. Det här är en miljö ifrån ett jobb som man gjorde på Öknaskolan. Ett elevarbete. Det här är en annan liten växtmiljö som jag har hemma. Den är bara någon dryg meter hög. Och den ser ut så där. Funkar alldeles utmärkt. Mycket vackert. Och jag är av naturen ganska lat. Va? Så det ska funka på av sig själv. Där har jag också lite svampar. Det här är trädstammen är en bit ifrån en körsbär. De här svamparna är hårda. Jag köpte dem i en påse i Thailand. De är starka som tusan och de går att limma fast lite var som helst. Mycket snygga. Där tror jag vi bryter och tar en paus.